Om du har en äldre larmcentral som kopplar upp sig via det vanliga telefonnätet och behöver modernisera det, då kan den här produkten ET083 vara något för dig. Häng med, ska jag berätta mer. ET083, den har möjlighet att överföra larmprotokoll som normalt går via det fasta telenätet via till exempel GSM eller 3G-nätet. Den kan också anslutas med hjälp av en extern enhet till ett vanligt IP-nätverk och skicka larmen via då en ADSL-uppkoppling till exempel. Den här enheten är perfekt om man vill modernisera en äldre larmcentral. Man kanske har en larmanläggning som kopplar upp sig via ett vanligt telefonjack idag. Man vill antingen öka säkerheten eller till exempel gå över till en annan typ av uppkoppling utan att för den sakens skull göra sig av med hela sin anläggning. Och den här enheten den övervakar då telefonlinjen så att om det blir en störning i telefontrafiken då kopplar den automatiskt upp sig via GSM och 3G istället. Dessutom meddelar den då larmoperatören och de som har ansvar för anläggningen att det är en störning i telefonnätet. Sen ligger den då och bevakar den fasta telefonuppkopplingen och om den efter ett tag då kommer igång då kopplar den tillbaka till det fasta telefonnätet igen. ET083 den kan hantera 5 användare där då 2 kan vara administratörer och 3 stycken vanliga användare och bara då få larmmeddelanden men inte kunna göra några ändringar. Och om vi öppnar enheten då, den här är ju inrymd i en vit plastkapsling. Om vi tittar i botten då så finns det en rad skruvplintar där man kan koppla in till exempel andra typer av larmsensorer eller utgångar om man vill styra en funktion, till exempel värme, belysning eller liknande. De här ingångarna då, de kan vara normally open eller normally closed och man kan ställa det så att det är 2 meddelanden som skickas via sms per ingång om någon av ingångarna aktiveras. Och den här kan man då använda till exempel för att ansluta från sirenutgången på den andra larmcentralen. Och utgångarna på enheten kan man ju då till exempel koppla till en ingång på den gamla larmcentralen så att man faktiskt kan slå på och av larmet via sms istället. Säkerheten är hög i sms-trafiken för den kommer bara att släppa igenom sådana nummer som ni känner igen. ET083 den funkar med en rad olika larmprotokoll som Ademco Contact ID 4+2, Scancom, EGR 100, Kronos och SIA IP. Mer information om den här enheten hittar du på vår hemsida www.induvo.com. Slå oss gärna en signal om det är något du undrar över 08 659 4300. Tack för att du lyssnade.